som sitter bakom en vanlig rekryt kommer eftermatad uträtt träning. Och som har betalat den med denna stjärnmotor. Mycket konstig tagning, men det fungerar. Den är häftig att se och den dörrar och går riktigt bra. Hör vad gott han låter. 18 cylindrar, 54 liter. Det går ut som en 30 dagar mobil. Plus 4 motor. Vi brukar ha in danskar på besök i Sverige. Hur har det med danskarna? Har den fina röda och vita danska flaggan som viftar mot skyn. Nu gäller det för danskarna att visa lite framför det här på tävlingarna i Sverige som de har gjort så många gånger tidigare. Vi har haft många trevliga danskar på besök i Sverige genom åren och det är vi glada för. Och bara på lika märkvärdigt som vi får den här transportutbordet som är ute för en lilla transport. Det var en transportavgift det är faktiskt som till historia att det ska vara man kommer upp och det ska vara lite mycket. Sådär ja. Den hjulställningen, den var ingen vidare.